Ja, vi ska till Libanon nu där de israeliska attackerna fortsatt även efter att Hezbollah-ledaren Hassan Nasrallah dödats. Hundratusentals människor, kanske upp till en miljon, har redan flytt sina hem. Och med oss från huvudstaden Beirut, Expressens utrikesreporter Kassem Hamadeh. Ja, god morgon Kassem, hur är situationen i huvudstaden just nu? Igår kväll 1:30, för första gången sedan kriget bröt ut den 8 oktober förra året, så attackerade israeliska attackplan just det här bostadshuset bakom mig. Det är alltså i centrala Beirut. Vi pratar alltså om en attack i centrala Beirut. Det sker alltså för första gången sedan kriget bröt ut, alltså för cirka ett år sedan. Och fyra personer dödades och flera skadades. Det är ytterligare ett tecken på att kriget eskaleras för varje dag. Och vi hör att stan har vaknat till. Hur är reaktionerna på plats? Folk är chockade. Chockade framför allt att kriget kommer närmare och närmare huvudstaden. Hit så har cirka en miljon människor, enligt Libanons premiärminister Najib Mekati, flytt från södra Libanon, Bekaadalen, södra förorterna. Folk har samlats här i de centrala delarna av Beirut. Och nu att Israel attackerar centrala delarna av Beirut, det ökar trycket på, alltså både på boende i centrala Beirut och även på regeringen för att kunna försöka hitta tak över huvudet för alla dessa interna flyktingar. Ja, Kassem, men nu när alltså, det kommer attacker även inne i centrala Beirut, kommer folk vilja fly huvudstaden nu? Det är svårt, alltså vart ska de ta vägen? Nu är situationen liknar till stor del, alltså liknar det som sker i Gaza. Svårt, har ingenstans att ta vägen. De som har dubbla medborgarskap, de flesta har redan lämnat landet, men de som inte har dubbla medborgarskap och har svårt att få visum, och sen är det svårt att hitta flygbiljetter. Det är bara lokala flygbolaget Middle East Airlines som flyger från Beirut. Och flighterna är redan överfulla, så att säga. Så det är svårt att ta sig. Det enda vägen att ta sig ut härifrån, det är via Syrien. Det är inte så många som skulle vilja ta den vägen. Så vilket liv och vardag är det som väntar de hundratusentals, kanske upp då mot en miljon, som har fått lämna sina hem? Det är svårt, alltså. Det är svårt när nu också Israel ökar trycket på gränsområden. Israel så nu kontrollerar man alltså direkt eller indirekt från havet, från luften och från marken, även alla Libanons gränser. Så, och man befarar att den här blockaden ska leda till en ännu mer svår situation, så att säga, för folk. Folk har ju handlat matvarubutiker här i västra Beirut, har de senaste dagarna varit nästan tomma på mat och på basvaror. Så folk befarar att det som sker nu kommer att leda till ytterligare svårigheter för att de ska kunna, ja, helt enkelt vara i huvudstaden, men de vet inte vart de ska ta vägen. Mm. Tack så mycket, Kassem Hamadeh, Expressens reporter i Libanon alltså. Och vi har nu med oss Mellanöstern-experten Alexander Atori här i studion. Välkommen och god morgon. God morgon, god morgon. Varför ser vi de här fortsatta attackerna från Israel efter dödandet av Nasrallah? Därför att det ligger i Israels strategi just nu. Man ser en unik situation att verkligen krossa Hezbollah en gång för alla. Man har erfarenhet från 2006 då man lämnade södra Libanon och Hezbollah blev mycket starkare. Nasrallah var ledare redan då och utropade stor seger för Hezbollah, att inte ens en kärnvapenstat kan stå emot oss. Och på det sättet skapade en narrative, ett politiskt budskap till hela, både libanesiska folket, anhängare, bas, men också till resten av regionen, och fördjupade också relationerna med Iran. Så det är jätteviktigt för Israel. Det betyder inte att de ska fortsätta, det vet vi inte ännu, med markoffensiv och sådana saker, men det finns en linje där att vi måste ta ut det med de här problemen en gång för alla. Ja, när det gäller en eventuell markinvasion, går det att slå ut Hezbollah en gång för alla utan att också sätta in alltså, trupper på marken? Alltså Israel har ju visat med sin total överlägsna militära kapacitet att man kan skada väldigt mycket via luften. Och det har vi sett exempel på när väldigt tunga vapen, ammunition upp om 1000 kilo släpps i tätbefolkade områden i Beirut. Det såg vi exempel på.
Och det har man visat att man kan. Men om man ska kontrollera infrastruktur, viktiga knutpunkter, kanske vapengömmor och så vidare, så kanske behövs det någon sorts begränsad markoffensiv. Och det får vi väl se. Man har inte uteslutit det ännu. Nej. Du har sagt att vi står inför en ödesvecka. Mm. På vilket sätt då? Vad tror du kan komma att hända? Ja, alltså efter att man har eliminerat så många viktiga personer genom Hezbollah. Vi pratar inte om bara Nasrallah och några till, utan vi kanske pratar om uppemot tusentals personer i samband med personsökarattacken. Och det är faktiskt en unik situation. Vi har aldrig skadat. Vi har aldrig sett organisationen skadat och skakat på samma gång i den omfattningen vi ser. Så det beror på väldigt mycket vad Israel gör härnäst. Och det är därför det är så viktigt att följa. Den här veckan blir väldigt, väldigt viktig. Både vad gäller Israels agerande, men också Irans agerande. Mm. Ja, precis. Irans agerande. För Hezbollah är ju kraftigt stödda av Iran. Nästan Absolut. Som en förlängd arm av Iran. Ja. Vad kommer Iran göra nu? Det här är ju ett dilemma för iranska regimen. Att sitta i... med de här dåliga optioner. I princip har man två alternativ framför sig. Antingen måste man agera direkt, det vill säga direkta attacker mot Israel. Det såg vi tecken på, eller exempel på, i april. Och det innebär ju, det har ju sina konsekvenser. Det innebär ju att Israel kan attackera Iran direkt. Tröskel för de här direkta statliga attacker har minskat kraftigt. Det finns i princip inga röda linjer eller höga trösklar kvar. Men det betyder också att USA kommer att bli indraget i det här kriget på Israels sida. Och det har man sagt flera gånger, försvarsminister, också från amerikanska sida, att USA kommer alltid att stötta Israel. Så det innebär ju att vi har ett krig i regionen som USA blir involverad i med enorma konsekvenser. Mm. Det andra alternativet är att fortsätta ha indirekta kontakter med sina proxys som vi har sett tidigare. Samtidigt så sa ju president Biden så sent som igår kväll att ett fullskaligt krig måste till varje pris undvikas och att han ska tala med Netanyahu. Men hur stor makt har Biden över Netanyahu? Ja, det här är en väldigt bra fråga, för USA har sagt många gånger att vi är så nära vapenvila i Gaza. Det har ju pågått sedan maj i princip. Så det är lite trovärdighetsfråga. Man vet inte riktigt hur mycket inflytande USA egentligen har eller hur mycket man använder av det inflytandet på Israel. Så att gång på gång har vi blivit besvikna på att vapenvilan har fallerat in i det sista. Så att det får man ta med en nypa salt just nu. Mm. Vilka av de här två scenarierna tror du är mest sannolikt? Det är därför jag kallar det här för ödesvecka. Det beror väldigt mycket på vad Israel gör. Fortsätter man med sina attacker som man har sett omfattande, kanske delvis begränsade markoffensiv från söderut, då sätter man så mycket press på Iran. Och där sitter man i krismöte efter krismöte för att se hur ska vi hantera och respondera till vår allierade Hezbollah. Det är djupa relationer mellan Hezbollah och Iran sedan 40 år tillbaka, så att man kan inte överge en sån organisation så lätt. Så att lite beroende av vad Israel gör så kommer också Iran svara upp mot dem. Mm. Och där har vi det här eskaleringen, men också det här ödesveckan. Mycket kommer att hända. Israel vill inte tappa momentum just nu när man har taktiska vinster hela tiden, och då ser man en möjlighet att faktiskt fortsätta med det för att kunna eliminera Hezbollah. Dessutom attacker mot Irans andra proxyer, hotar det väl? Absolut, nu öppnar man nya fronter hela tiden, även i Yemen. Mm. Tack så mycket, Alexander, för att du kom till oss den här morgonen. Det handlar mer om utvecklingen i Libanon i utrikeskollen med Lisa Grenfors lite senare. Precis. Då ska vi tillbaka till Libanon också.